Hej, Putte Eby, event- och besöksnäringsstrateg på Östersunds kommun. År 2021 så har Svenska Parasportförbundet tillsammans med Östersund och Åre ansökt om att få arrangera Special Olympics, alltså en olympiskt spel för personer med intellektuell funktionsnedsättning. Och om vi får det här arrangemanget så kommer det bli det största event som någonsin har skett i vår region. Vi pratar om över 100 000 gästnätter. Varför då Östersund och Special Olympics? Det handlar bland annat om att år 2016 så var Internationella Parasportförbundet här på en konferens. Och de blev så otroligt imponerade av det arbete som görs i Östersund. Så att de till och med fastslog något som de kallar för The Östersund Declaration. Där de dels vill förlägga ett stort antal tävlingar fram till 2023, både här i Östersund och Åre. Men också utveckla vinteridrotten inom parasporten med hjälp av den expertis som finns här i Östersund. Bland annat då på Mittuniversitetet och Vintersportcentrum och Sportstech. Och varför engagerar sig då Östersunds kommun i allt det här? Ja, och förutom turistekonomiska effekter på hundratals miljoner kronor, det vill säga ökat antal gästnätter, ökad handel och så vidare, så handlar det här i hög grad om folkhälsa. Vi vet att personer med funktionsnedsättningar har höga ohälsotal och vi hoppas att alla de här evenemangen och arrangemangen ska inspirera till ökad rörelse och aktivitet bland kommunen och länets invånare. Förutom det här redan antagna Östersund Declaration med all sin utveckling och alla sina arrangemang så håller vi nu tummarna för att vi också får hit Special Olympics i februari 2021 och genom detta skapa ett mer välkomnande Östersund.